Hej allesammans och välkomna till någonting som faktiskt blir årets sista adventskalenderöppning. Jag har haft så roligt den här säsongen, men jag är jättefärdig och jag önskar att jag kanske hade satt ner foten lite tidigare. För trots att jag har tagit det betydligt lugnare i år så har min höst varit mer hektisk än någonsin. Så det här blir den första... Nej, det blir den sista riktiga adventskalenderöppningen. Och det här är Glow ID's Confectionery 24 Days of K-Beauty och deras Express Delivery 24 Days of Mask Mail. Jag tänkte att jag skulle prata om båda de här idag. Det här är Glow ID's lilla adventskalender med travel sizes och deras mask mail. Anledningen till varför jag gör den här mitt på dagen en lördag, jag har bara tvättat håret, satt upp det, ingenting mer, det är för att den här släpps i, eller båda de här släpps i morgonbitti. Och jag vill att ni ska få chansen att köpa de här. De släpps i morgonbitti, jag kommer inte ihåg den exakta tiden. Jag kommer lämna reklamlänkar här nedanför, så om ni handlar de här kalendrarna, vilket jag tror att många, många, många utav er kommer att göra, så får ni jättegärna gå via min reklamlänk. Det här blir alltså årets sista adventskalender. Det blir kanske inte årets sista adventskalender content, men renodlad öppning så är vi sist. Vi ska alltså öppna den här fantastiska kalendern från Glow ID. Jag vill också säga att jag har fått en utav varje utav de här från Glow ID som ni kan vinna. Så om ni vill vinna confectionery eller mask kalendern, så står det hur ni kan vinna den nere i beskrivningen. Och man tävlar enkelt via mitt kommentarsfält. Kom ihåg att jag har ungefär 50 aktiva adventskalendertävlingar på min YouTube-kanal just nu. Och alla kommer att avslutas den 20 november. Alltså är god tid för er att få hem dem innan första advent. Okej, ska vi börja med den här? Jag vill bara visa hur den här ser ut. Den här är så jävla gullig. Det här är det gulligaste jag har sett i hela mitt liv. Jag tycker att det här är helt fantastiskt. Och hela den här har travel sizes i sig. I stort sett hela den stora som redan är slutsåld från Glow ID. Så har den bara fullstorlekar. Men den här är alltså bara travelstorlekar. Jag är så taggad. Men först tänkte jag bara att jag skulle visa den här. Jag tänkte inte nödvändigtvis att jag skulle visa varenda liten mask. Men det här är det gulligaste jag har sett. Det här är alltså 24 stycken sheet masks. Bakom varje sån här liten tab så ligger det alltså en sheet mask. Och jag tänkte att jag snabbt bara skulle gå igenom dem så att ni kan få höra vad innehållet är. Bakom lucka nummer ett så har vi Glow and Plump ifrån Glow ID. Och det är deras återfuktande och plumpande mask från deras egna. Sen har vi en superfavorit från folk, eller för folk. Det här är Midnight Blue Calming sheet mask från Claire's. Bakom nummer tre har vi min absoluta favorit. Det här är liftmasken i Hydral Reduce serum, serien från Dr. Circle. Vi har Aqua and Glow som är Glow ID's egna fuktmask. Vi har en återfuktande lugnande mask ifrån Make Prem. Vi har Saturday Skin Intense Hydration Mask. Den här har jag faktiskt inte testat. Det blir roligt. Sen har vi två stycken sheet masks i nästa. Och det är Hydral Reduce Hydrogel Neck Mask. Bakom nummer åtta så har vi ytterligare en egen Glow ID mask och det här är deras Even och Clear. Jag tror faktiskt inte att jag har testat den här gula. Det ska bli spännande, jag älskar ju sheetmaskar. Det här är ju också en av världens bästa sheetmask tycker jag. Det här är By Wish Trends och det är deras Natural Vitamin. Det är en antioxidant mask. Tian, där gömmer sig till Saturday Skin som inte jag har testat, det är en brightening mask. Claire's Rich Moist Soothing Tencel. Jätte, jättetrevlig. Sen har vi, oh, det här är Tea Tree Perfect, jag kan inte uttala det, men det är i alla fall en balanserande mask och återfuktande då, lugnande ifrån Dr. Circle. Circle. Sen har vi Make Prem, nej jag bara skojar, det är Hygges Flower Mask, också trevlig. Sen har vi en Glow and Plump till ifrån Glow ID själva, superfavorit. En otrolig mask från Dr. Circle, det är deras Royal Vita Propolis Antioxidant Mask. Alla bra hittills. En till Natural Vitamin. En till Midnight Blue Calming från Claire's. En till gul Even Clear. En Tea Tree Purifying Soothing Mask igen. Claire's Rich Moist Soothing Tencel. Sen har vi en till Hydral Reduce Lifting. Otrolig. En Aqua and Glow från Glow ID. En Royal Vita Propolis, otrolig. Och i sista luckan så är det en Saturday Skin Cotton Cloud. Den här har jag testat, den är jättetrevlig. Rolig mix med masker, jag har testat de allra flesta. I lucka nummer 25 så har vi då, precis som i lucka nummer 25, en kod för att få 100 kronor rabatt om man handlar över 199. Och den gäller då efter jul till
efter jul till 15 januari tror jag det står. Jättefin lite sådär. Vill man verkligen fylla på kitmaska eller dela med en vän eller sådär, så är det här ett jättebra alternativ. Super super fin. Men nu, jag länkar givetvis allihopa här nere. Nu öppnar vi den som jag tror att vi allihopa är taggade på. Det här är alltså Glow IDs Confectionery 24 hour. Nu skulle, eller 24 days. Jag skulle kanske haft min lilla spatel, men nu kör jag bara. I den här har exploderat. Åh, oh, ser ni? Inte så bra, den här var nog inte så hårt skruvad på. Det var lite äckligt faktiskt, hoppas inte det har hänt med fler. Jag tror också att jag har fått deras fotoex, som min kanske är lite mer tempered with, förstår ni? För att jag skulle få öppna den här innan videon, eller innan de går live. Men det här är i alla fall Dr. Circles Vegan Kombucha Tea Essence. Pratat om det här massor, det här är den bästa kombinationen utav fukt och fett inför vintern. En essens som du klappar in i huden i omgångar innan serum. Jättefin produkt, synd att min hade läckt. Men dock så verkar den vara helt påskruvad. Så jag tänker gissa och anta att det här tyvärr är för att de har liksom typ fotat den här och så. Jag är inte helt säker, men jag skulle inte bli chockad om det är fotoexet jag har fått. Okej, okay. Lucka nummer två. I lucka nummer två, åh, Mandelic Acid ifrån By Wish Trend är enligt mig en av världens bästa milda exfolieringar. Det är i ett ansiktsvattenformat, den milt exfolierar, ger mycket glow, får bort döda hudceller, hjälper till att hålla bort orenheter och så. Men den är väldigt väldigt mild och väldigt väldigt snäll. Perfekt om man vill börja med exfolieringar, man kanske inte är så jättegammal. Jag rekommenderar inte barn eller tonåringar att exfoliera, men man kanske inte är så jättegammal, man kanske inte vill börja simla hårt. Då är det här jättebra. Alternative. Okej, lucka nummer tre. Nu ska vi se här om jag kan få upp den här. Oh, vi har fått en mini ifrån L'Adore. Det här är deras wet hair oil, alltså man lägger in olja till året. Och det är perfumed hair care. Och det här är i doften apricot. Jag visste inte att de här fanns i minisar. Jag älskar ju minisar från Glow ID. Jag måste ta bort den här, för den här kommer jag absolut behålla. För att jag brukar bara fylla på. Jag brukar bara fylla på. Jag bara tar några droppar. Jag har lite torrt hår. Jag tvättar håret i morse sen när vi varit ute lite i trädgården och så. Blir det glansigt? Det känns i alla fall mjukt och fint. Jättespännande. En liten olja. Jag har faktiskt inte testat den, men nu har jag ju det. Jag kan återkomma med någon typ av tanke senare. Gud, mitt hår är så mjukt. Okej. Lucka nummer fyra, jag älskar i alla fall minisar av den enkla anledningen att man, alltså det här är verkligen också travel size ska jag säga. De här kommer hålla er mycket mycket längre än vad ni tror. Och man kan verkligen få chansen att alltså testa sortimentet liksom. I lucka nummer fyra så har vi L'Adore's Wonder Bubble Volume och Deep Hydration Shampoo. Jag har inte testat just den här produkten ifrån L'Adore. Jag har testat några, jag pratade om det i den stora kalendern att de shampoobalsamet som var där i älskar jag, men det här har jag inte testat, så det ska bli spännande. Jag hoppas att det kommer balsam någon gång här i en lucka snart liksom. I lucka nummer 5 så har vi en mini av Advanced Snail 96 Mucin Power Essence. Det här är alltså snigelsekret essensen som är så himla populär. Otroligt, otroligt bra. Det börjar ju bra det här, hörni. Vi fortsätter på lucka nummer 6. I lucka nummer 6 så har vi en mini utav I'm Froms Rice Toner. Det här är den här vita som alla tycker om så himla mycket. Lugnande, återfuktande, supertrevlig. Jag har hört att det är väldigt många med känslig hud som älskar den här, för att den är så snäll och fin och återfuktande och så. I like it a lot. Och som sagt, de här är ju ändå, den här storleken till exempel då är 30 ml. Och det låter ju ganska lite för en essens, men det kommer hålla i många veckor. Så att man kan testa ordentligt, vilket jag verkligen tycker om. Det är det som jag tycker är nice. Det är också väldigt stor skillnad på typ så en teststorlek och en resestorlek. Och de här är verkligen resestorlekar liksom. 7. Där har vi två saker. Jag vet inte om det är något som har fallit. Jag tror inte det. Jag tror att det ska vara två saker. Det gör mig så glad. Det här är från Dr. Circle och det är två stycken av deras solskydd i en miniformat. Det här är deras Hygel Reduce Moist Serum och deras Sika Regen Vegan Sun. Och fan vad nice hörni. Jättefina. Jag älskar båda de här solskydden. Otroliga solskydd. Hygel Reduce är en av mina mest älskade solskydd. Om ni undrar också varför jag har lite låg energi, så är det för att jag är trött idag. Men jag ville så gärna att ni skulle få den här videon innan den släpps liksom.
Så jag kämpar på. Så tro inte såhär bara, ah, men jag förstår att det här är din sista kalender, du tycker inte att det här är kul. Jag tycker att det är så kul, annars hade jag inte ens gjort den här videon. Jag är bara så trött idag. Jag har till och med en sockerprodukt mitt på dagen, så att jag ska sockerkicka mig själv lite. Vad är vi på för nummer? Vi är på 8. Vi är på 8 och vi har en mini av Make Prems oljerengöring. Det här är cleansing oilen från Make Prem. Den här är nice tycker jag. Det är inte min favorit K-beauty olja, men det är riktigt riktigt trevlig sminkborttagning och oljerengöring. Så so I'm glad about that. Jag hoppas verkligen att det kommer det balsamet från Ladora alltså. Jag ska se här. Jag skulle haft något jävla verktyg. De sitter i alla fall bra. Alltså de är väldigt roliga att öppna, så det märks att det är en högkvalitativ liksom låda. Men ibland så blir det lite svårt. Här har vi också ifrån Dr. Circle, det är deras Hydrated Youth Toner. Och det här är det jag pratar om, att alla pratar om att Claire's fukttoner är världens bästa. Men enligt mig så är Hydrated Youth den bästa fukttonen. Om det är fukt du vill ha, så tycker jag att det är Hydrated Youth. Den är så gullig också den här kalendern tycker jag. De har gjort ett fantastiskt jobb precis som vanligt. Lucka nummer 10, där har vi balsamet eller? Nej, fan. A strong moisture treatment ifrån Ladore. Wonder Tear. Det är väldigt mycket koreanska bokstäver eller symboler här bak. Jag kan inte svara så mycket mer, men jag tror att det här är som en mask. Snälla, måtte balsamet komma. Men ändå kul. Med a little hair treat, tycker jag. Ladore är ett fantastiskt hårvårdsmärke. Lucka nummer 10, oj då. Här är en fullstorlek. Vi har en fullstorlek utav Saturday Skin, deras Waterfall Glacier Water Cream. Och den här pratade vi om även i den stora kalendern. Jättekul med en fullstorlek. Jag trodde inte det skulle vara några fullstorlekar i den här. Wow! Gelkräm, fukt, trevligt, ni förstår. Ja, ni. 14, 13, 15, 4 har vi öppnat. Där borta är 12:an. I 12:an så har vi ytterligare lite Ladore. Det är ändå fjärde Ladore-produkten. Det var ganska mycket Ladore den här. Det är deras vanliga Wonder Hair Oil tror jag. Den här har jag då testat. Ja, det är det. Det här är deras vanliga hårolja. Den här tycker jag om. De här är ju typ från deras här perfumed line. Och jag trodde typ att den skulle vara lite mer parfymerad än vad den var. Men den här vanliga håroljan är supertrevlig. Och en sån här liten produkt av en olja kommer hålla månader för de flesta utav er. Alltså man använder så lite olja i håret. Om man inte har sjukt poröst hår eller lockigt och så, så kanske man använder lite mer. Men om man har den typen av hår som jag har, eller den längden och så, då kommer det räcka er fucking månader. Eller talat typ år. Lucka nummer 13. Oj då. Jag brukar ta sönder förpackningarna innan de ens kommer så långt. Här har vi då Supple Preparation Unscented Toner. Det är den här jag menar från Claire, som alla säger är världens bästa fukttoner. Personligen då så gillar jag Hydrated Youth, men jag älskar även Claire's. Det är en fantastisk återfuktande toner. So I'm happy about it. Nu ska vi se. I 14 så har vi Hygges. Åh, den här är också, jag vet inte, det här är också läckt. Ser ni? Men jag undrar om det är den här första som hade läckt, förstår ni, om det är den som har läckt över den här kartongen också. Men det här är i alla fall PH Hyaluron Gel Cleanser ifrån Hygge. Och jag måste se hur den ser ut nästan. Är det den jag har i badrumsskåpet nu? Jag har en relativt ny rengöring från Hygge i badrumsskåpet. Nej, det är inte den här tror jag. Jag tror inte att jag har testat den här. Eller? Jag tror typ inte att jag har det. Jag har en mer krämig rengöring från Hygge uppe nu som matchar deras cleansing balm som jag tycker jättemycket om. Det här blir spännande, den ska jag definitivt testa. Väldigt stor storlek också för att vara en rengöring travel size. 50 ml liksom. En del företag försöker ju sälja det som full storlek liksom. Man bara, we are not accepting that. 15, gud vad ont gör i mina magar och använder dem som verktyg på det här sättet. Vi har fått Claire's enligt mig bästa produkt. En del av produkterna sitter bra snagg här i. Det här är Rich Moist Soothing Cream ifrån Claire's, och det här är då en lite tjockare men inte fetare, den är mer rik kräm ifrån Claire's och enligt mig deras absolut bästa produkt. Det här är en sån här produkt som alla typ kan använda om du inte är allergisk mot något liksom.
du vet, den funkar för oljig hud, för torr hud, lalala. All den här i vårat klimat här uppe i Norden under hela vinter och höst, halvåret liksom, kalla halvåret, så kommer ni älska den här. Det är en helt otrolig produkt som jag alltid rekommenderar när det är rabatt och så på Claire's eller sådär. Eller, det behöver inte vara rabatt, men ni förstår vad jag menar. Saturday Skin, jag tror att vi har en till fullstorlek. Spännande att det är Saturday Skin-produkterna. Jag tror att det är för att det är ett av deras nyaste märken. Det här är deras Wide Awake Brightening Eye Cream. Också den i fullstorlek. För jag trodde verkligen inte att det skulle vara det. Och det här är alltså en pumpprodukt, ögonkräm. Den har avokado och ditsid i sig, om någon undrar. Och den ska då brightna, återfukta, har massa peptider i sig. Very nice, jag måste säga att jag är lite chockad över att det var några fullstorlekar. Det tycker jag är riktigt nice. Lucka nummer... Aj, jag höll mig under nageln. Ah, där har vi, ajajaj, det vet inte jag om jag gillar. 17 så har vi, eller jag gillar den här. Det här är Vegan Aquarizing Shampoo från Dr. Sherko. Men kommer vi inte få matchande balsam till den här? Och då undrar ju jag bara, eftersom den ena heter Wonder Bubble och den andra heter Wonder Tear. Det kan ju vara så att de tycker att vi ska använda dem här ihop. Så jag vet inte om jag ska vara positivt eller negativ till att de inte har ihop. Men vi måste få shampoo och balsamet, för att jag kommer aldrig att testa bara en utav dem. Alltså jag är inte sån som person. Det är väldigt svartvit på det sättet. Med det sagt så har jag testat det här. Det här är ett jättetrevligt. 18 är ju en liten lucka också. Så har vi tur så är balsamet här idag. Jag ska bara tjurkika innan jag pratar mer om det. Jävlar vad lätt det här var med naglar då. Oj då, här är något som har flugit åt pipsvängen. Jag tror att det är den här som ska vara här i. Men den låg lite på sniskan. Det här är det negativa med att man har en inre plast- eller pappgrej på insidan. Och det är att de kan flyga runt lite i leveransen. Jag tycker inte personligen att det är hela världen. Men det kan påverka lite vad man tycker. Speciellt om det är mycket så. Men det här är i alla fall Use Vitamin C Bright Eye Cream från Saturday Skin. Och det är deras uppljusande som hjälper till mot mörka ringar och sånt. Jättepopulär, jättefin. Jag har inte testat några mängder själv, eftersom Saturday Skin för mig är ganska nytt fortfarande. 19! I 19 så har vi Gentle Black Fresh Cleansing Oil från Claire's. Och den här älskar folk, jag själv inkluderad. Jag tycker att det här är en så trevlig rengöring. Speciellt om du har mycket orenheter och behöver liksom lösa olja med olja, så kommer du älska den här. Om du har väldigt oljig hud eller mycket så här, ni vet, inte direkt finna, men ni vet, sån här texturpluppar typ, så kommer ni älska den här, för den är så effektiv mot det. Jättesnäll också. I really like that. 20. Åh, sockret gör en grej. Okej. 20. Ah, vilken tur. Vi fick i alla fall balsamet med Dr. Sherko. Det är en sån här grej, du vet, som jag inte kan släppa. Och du vet, en del saker får man ju bara för sig. Och egentligen kanske den stora publiken egentligen inte bryr sig. Men jag bryr mig. Och det är i alla fall att det finns shampoo och balsam. Jag tycker verkligen om det här. Det är ganska lätta shampoo och balsam som passar de allra flesta. Rengör fint, vårdar fint. Utan att vara överdrivet tungt eller överdrivet så. Very nice indeed. Det var 20. 21 har vi här. Jag tycker att den här är nice hittills. Lite obalanserad måste jag säga. Men det kanske bara jag. Jag ska analysera när det är färdigt. Kom igen nu då. Snälla, varför har jag inga verktyg här? Har alla checkat ut redan liksom? Vad är min smörkniv? Jag trodde bara var jag som var färdig med kalendern. Men tydligen är hela mitt hus det. Det här är någonting från I'm From igen. De sitter verkligen... Alltså de sitter verkligen precis in. Alltså jag får ut den om jag... Så. Det här är i alla fall I'm From Honey Mask. Den här är ju väldigt, väldigt populär. Så här, sån här typ av förpackning så önskar jag att den alltid var i. Och jag vet inte om de har bytt förpackningen på den stora, men... Den här är otrolig. Återfuktande, lugnande, får ett otroligt lyster, passar väldigt bra. Luktar ganska illa enligt mig, men jag kan leva med det. Men jättekul, en liten mask. Det här är mer med att det är lite mycket så här. Det är ganska mycket hår och sen är det ganska mycket så här samma typ så här. Fast kanske inte, jag ska tänka snart. Ja, för trött för att tänka idag tror jag. Lucka nummer 22. Claire's vitamin C mask. Eller vad heter den, den är inte vitamin C, men den heter Freshly Juiced Vitamin E mask. Och den här går jättebra tillsammans med vitamin C. Den har vitamin E, niacinamid, ger glow, ger så här. Och den har den här sjuka gelé-texturen som alla älskar. Väldigt trevlig produkt. Vad i hela friden är 23 då när den är här uppe.
Gentle Black Facial Cleanser. Det här är alltså inte olja. Vad ställde jag oljan då? Det här är alltså Gentle Black Fresh Cleansing Oil förut och det här är Facial Cleansern. Så här har ni egentligen ett tvåstegsrutin som ni kommer tycka om. Du använder oljan först för att lösa upp smink, solskydd och så vidare. Och sen så kör du Facial Cleansern efter. Very nice. Och ska vi se vad som är i lucka nummer 24 då. Jag är väldigt taggad på lucka nummer 24 måste jag säga. Alla vet ju att bästa luckan ska vara i lucka nummer 24. Så vi ska se. Ja! Mitt absoluta favoritserum är Natural Repair Serum. Det är 30 ml, klassas som en full storlek. Även om de råkar ha en större storlek som egentligen är originalet, så är Hygges Natural Repair Serum typ mitt absoluta favoritserum någonsin. Just för att den gör så mycket för sin för lilla hud. Den är milt exfolierande, och då menar jag verkligen milt. Sjuk lyster, väldigt återfuktande, reparerar huden. Alltså den är verkligen helt otrolig. Fullspäckad med antioxidanter. Ah, nej, men jag älskar denna från Hygge. Och så rolig. Sista lucka. Det finns en del saker som jag direkt är såhär, vart är de i kalendern? Du vet, vi har ganska lite såhär typ Hero-produkterna från Dr. Circle. Kanske är det så att ni har fått dem och alla har testat dem och så. Men du vet, jag saknar lite så bebisar. Jag gillar verkligen Claire's-produkterna. Vi har ganska mycket Claire's. Jag tycker att det är en fin mix. Jag tror att de flesta kommer att vilja testa det mesta här i. Jag antar bara att det här är tanken, att det ska vara shampoo och balsam. För det står ju att det är som en strong moisture treatment. Så jag tänker bara släppa det nu. Jätteroliga saker. Kul att de har slängt i två stycken fullstorlekar. Jag vill också säga att Hygge är i stort sett en fullstorlek, eftersom den är 30 ml. Mer än fullstorlek på en standardstorlek. Och en jättefin kalender. Alltså man blir ju inte lika, du vet, så här, som man blir stora. Men det är otroliga travelser. Så jag kommer behålla i stort sett allt det här. För att jag älskar Glow ID. Jag använder deras K-beauty produkter varje vecka i mitt liv, och det här blir perfekt när jag är ute och flänger, eller Fredrik är iväg och så, han älskar också mycket av det här. Så himla roligt, jag tycker att båda de här får ett toppbetyg helt enkelt. Jag vill gärna höra vad ni tänker i kommentarsfältet. Och sen vill jag också säga att en av er kan ju som sagt vinna de här, och det är de sista tävlingarna vi drar igång för i år här på YouTube i alla fall. Jag har fortfarande 25 oöppnade kanske kalendrar här hemma. Jag vet ännu inte riktigt vad jag ska göra med dem. Och jag får återkomma. Jag gissar att vi kanske kommer tävla ut en del. Jag gissar att vi kanske gör något annat roligt med något. Oavsett så kommer det när det kommer. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om årets adventskalendersäsong. Och så får vi se, helt enkelt se vad det här mynnar ut i nästa år. Tack för att ni tittade idag. Tävla om era favoriterna nedanför, och glöm inte bort att tävla på de andra 50 typ kalendrarna på YouTube-kanalen i år, och så drar jag vinnarna 20 november. Bra! Tack för att du tittade, och tack Glow ID för att jag fick dem här, och vinsterna såklart. Jättefin adventskalender.